ser ni där borta då? Hallå! Det är piss. Ja, det var länge sedan. Ja, vi fan var länge sedan. Men. Och då, plötsligt händer det. Du har kommit upp dig. Ja, här bor jag. Vet du. Centrala Motala. Fin. Oj, fin, så, fint här. Oj, för att komma. Ja, det är lugnt. Jaha. Yes. Spökjakt. Ja, spökjakt. Ja, det är så spontant spökjakt. Ja. Det blev det. Det är roligt. Skitkul. Ja, för fasen. Hoppas det händer något ikväll. Ja. Ja, så här bor jag. Det är lite hårst och fan stort då. Ja, det är stort. Upp till tak. Ja. Som fan. Kan du bygga nivåer? Ja, precis. Kastar in. Nej, så här, sonen bor ju där inne och sen bor jag inne i vardagsrummet. Ja. Har jag kvar längre bort här? Ja, vad fan som blir det. Förra sommaren flyttade jag in. Ja, det är du. Ja. Mm. Nice, nice. Det här är gött där. Fan vad skönt. Mitt inne i stan. Ja. Så det är perfekt. Ja. Nice, nice. Ja. Men vad är planen nu? Plocka upp grejerna och dra. Ja, dra ut. Dra ut till. Vi hade någon öderkåk och så hade vi någon i skogen. Vad var det för någonting? Ett gammalt gravkapell. Ja, just det, gravkapell. Just det. Ja. Och sen ganska nära där finns ju ett ställe som heter Helvetes portar. Ja, jag vet inte om vi får besöka det. Det låter skitbra. Man offrar ju tydligen folk där. Eller jag fattar inte riktigt vad det stod. Men... Fan. Ja. Får offra det. Ja, precis. Där, för fan. Nej, men vi plockar ihop så drar vi. Ja, det är så ofta man är där. Det är ju fan 2 år sedan. Det är ju fan sjukt. Det var 2 år sedan. Jag kör i Sandkask. Shit alltså. Det är ju så snabbt. Ja, jag fick upp några minnen för ett tag sedan att vi var där. Ja, det var riktigt kul. Mörkt. Kommer ni mer? Sanna och Emily kanske kommer. Sanna vet jag sa att hon skulle komma. Ja. Men de jobbar. Jobbar ikväll. Ja, precis. Så Emily skulle bara hem i så fall och duscha och så. Ja. Så. Jag hoppas att de dyker upp. Ja. Får vi se. Det får vi se. Mm, annars blir det bara du och jag. Då blir det ju jävligt läskigt. Kanske inte kommer tillbaks. Usch. Jag hoppar in bilen. Jajamän. Jaha, nu står vi här på en grusplan och mitt i skogen. Ja, mitt i ingenstans. Jag åkte ju vilse på motorn. Du åkte lite fel. Jag åkte hem en halv timme. Ja. Men... Jag var det 50 minuter hemifrån och nu tog jag en och en halv typ. Men du, det är gravkapell du ska ta först. Ja, det ska ligga här inne i skogen. Vi får se om vi hittar det. Jag hoppas det. Någonstans, vi får gå och leta snart. Vi tänkte dricka lite kaffe här. Ja. Det som oroar mig, skål, är ju att det är elstängsel där vi ska in. Ja, det hoppar man bara över. Jag hoppas inte det är stora tjurar. Ja, lite smäll. Undrar vad det är. Aj, vad varmt det var. Ja, det där jag undrar med. Ja, jag lägger på det. Det ser vi här snigeln som knytt för. Han är en bok. Ja, det är nästan. Där kommer det. Det är en leopard eller någon mördargrej där. Va? Här står mönstret. Kolla. Det är snar. Johan, om du kollar på det, du är ju så snigelexpert säkert. Vad är det för något? Är han snigelexpert något? Han håller på. Åkerskådare och snigelexpert. Ja, man är ju trädgårdstill. Du ska se dess trädgård här. De är så jätteintresserade. Ja, men jag har sett lite. Ja, galet fint. Så han vet nog vad det är. Men jag får ta bort den innan den äter upp bilen. Jaha, nu ska vi gå här och leta efter kapellet då. Ja. Det ska ligga en bit upp och sen in till höger. Ja. För jag såg men, så sagt, har du sett några sådana här skyltar från... Nej, ingenting. Från minnen. Och inget när vi körde in heller. Nej, jag tänkte inte. Vi får kolla. Det är bara... Åh, fan, det här fel är grop, kolla. Åh, jävlar. Men... Vad är det där? Ja, fan, det här? Jag vet inte. Så jag tror nog gräver någonting. Men... Johan, om du kollar på det här, vad är det här för någonting? Ja, men det är ju någonting på höjden där. Ah. Eller var det en sten? De som tipsade om den här platsen, när han sa att det var att vi skulle vara jäkligt försiktiga här. Va? Ja.
Att det var väldigt... vad säger man? Ja, men så här onda krafter eller någonting här. Jäklar. Ja, fan skrev det. Var väldigt försiktig. Ja, det undrar mig om någonting själv. Anna, du... Vet du om han har varit här på natten? Men han hade varit här några gånger och sagt att det var sjukt obehagligt alltså. Och det här kan man nog bara gå rakt igen. Men du... Ja, ska vi gå in här och sen... Kan du inte ta fram din mobil och bara kolla? Vad är det för djur här inne, undrar jag? Ja, det är något djur. Vi återkommer. Jaha, nu ska Matte kolla om det är elstaketen. Fram med snarare. Fy fan. Det är inte el, eller? Ja, gå här och så lite. Ja, här kan man gå in. Köpet ut. Kör lite lambada. Fy fan om vi blir jagade och tjurar eller något. Usch, vad gör du? Ja, jag tror det var en uggla som satt där. Var? Där. Åh, fy fan stubben. Så jag får lite obehagskänsla ändå. Jävlar. Ja, det är en jävla konstig kullar. Alltså. Ser inga lameller. Har du en bit in nu? Kolla. Den är mer så. Rakt fram. Vi ska gå en bit till inåt då. Fan, det här känns jävligt obehagligt. Jag har faktiskt lite så här hjärtklappning. Ja, jag med. Inte så lite eller? Vad skulle man ha haft med? Jag undrar vad det är för djur här inne. Vad? Vadå? Det var något som pinnade som lät. Jag gömmer mig bakom Matti. Men alltså, här vill du inte gå. Åh, är det en sån här? Vadå? Svamp. Ja, den där kan man äta. Sån heter de, är ju... Fjällskivling. Just det. Ja, där är den till. Ja, det är nu vildsvinna kommer. Åh, oh, nej. Vad är det? Jag tror det var en gubbe som står där, men det är en stam som står där. Ja, där är det. Där nere, va? Ja. Mm. Ja, det är ljud i alla fall. Det känns inte jättebra. Här uppe ligger det. Där. Där. Åh, oh, wow. Kolla. Är det uppe? Ja, dörren står ju öppen där. Nej, fy. Det här känns skitobehagligt. Det här är helt ärligt alltså. Det här blir skitbra. Jätteobehagligt. Men vad fan ligger det sånt här mitt i skogen? Och det här är mitt i skogen. Ja. Vad sjukt. Sjukt, ja. Han måste ta en thumbnail sen. Jag går framåt där. Det här stället kan nog bli ett läskigt att vara här. Det är bara så en grind mitt i sådär. Nej, det är inte så. Det är sån här. Hör du? Ja, det är något ljud där nu, tror jag. Mm. Vad fan? Vad är det som springer där? Det är så pinnar uppe i träd, hör du? Nu har det varit lite runt oss. Är det någonting här, eller? Nu är det tyst, nu är det där. Här är ingången. Ja, där är trappan. Jag får lite konstiga känslor faktiskt. Nu är det där uppe igen. Hur där är det? Jag måste fram med värmekameran så jag kan se det. Här har vi kapellet. Schysst grinn in.
fan är det här? Där är Frid man. Står där, det är bra det. Men vi kanske måste gå innanför för att... Oj. Oj, det är två rakt ner i marken här. Det är låst. Ja, vi kommer inte in här. Nej, men det är en... Jag tror inte det. Nej, det här är väl inga fönster på. Alltså vilken jävla... Vad heter det? Location. Vilken puls jag har. Ja, jag känner också det. Galet. Men det, något springer runt oss. Men vad konstigt, de här ljuden som... Ja, det kommer ju överallt. Det låter som om de kastat upp grenar från träden fast det var på olika ställen. Ja. För det var ju inga så här kossa någonting. Mm. De är inte uppe i skog. Eller i träd. Om det är betasdjur. Ja, men... Ser att det är benstolen? Vad är det där för kötting som hänger där? Det måste vara hängsa nu. Ja, jag hörde. Nej, men allvarligt, vad är det som springer? Fan, det är sjukt om det där. Vad fan är det som någonting? Jag vet inte. Nu är det där. Något springer runt dem. Ja. På flera ställen. Om det är någon jävla får någonting. Men vad fan... Ja, då borde den väl hålla till i ett träd. Inte ha bytat det. Vad är det där? Det är Sanna. Klara att göra spökjaktar. Du ska hämta grejen och gå tillbaks. Ja. Fan. Kanske Sanna hemma som springer runt ut. Ja, nej, det tror jag inte. De hittar inte hit. Ja, men vi gör väl klart då. Vi gör vårt intro. Vad läskigt, nu ser man ingenting. Nej, jag ser ingenting. Åh, fan, trappen. Aj, fan. Nu ser man... Ja, Matti. Yes. Klara här vid... Klara här, ja. Ja. Nu har jag spelat tredje gången vi spelar in där. Ja, precis. Först min kamera, din kamera, sen... Ja, en spökvideo och ja. Två vloggar. Mm. Vi är klara här på... Ja, och det var spännande. Men ja, vi kommer... sjukt nice ställe, men... Du säger ingenting. Nej, precis. Det är en vlogg. Nu ska vi vidare. Vi kommer att möta upp Sanna då. Ja. Det blir... Hon är väl, borde vara här när som helst. Ja, till det här helvete sport. Vi kan ju stänga grinden. Alltså. Vi stänger grinden. Visa lite respekt. Har vi med allting nu? Tror det, vi får kolla. Jag har filmat lite B-rolls här med. Ja, vi gjorde coola foton också. Mm. Som blev jävligt snygga. Får lägga in några. Jag ska se. Ja, jag tror allt är med. Jag får dem här. Ja, det är inte så mycket med oss heller. Ska vi gå tillbaks den här läskiga vägen också? Mm. Vi har hört allt som är skrivna. Vi ringde faktiskt Emil. Han googlade vad det var. Det var en gammal militärsläkt som hade det där grav på kapellet. Som ägde ett slott eller ägde. Mm. Jaha, Matti. Nu har vi kommit fram till... Helvetes portar. Ja, till avfart i alla fall. Ja. Och kolla hur det ser ut. Vi ska alltså promenera rakt in här. Oh, det var inte så värd. Här står någonting. Den här står lärjesten. Konstigt. Hör ens det här? Ja, det ska ligga här. Men lärjesten, vad betyder det då? Vet jag inte. Men alltså, kul att gå rakt in här. Ja, nu. Nej, men det är lite stig här kanske. Jo, det är det ju. Det är en stig, men det ser ganska igen... Ja, vi väntade på Sanna, men vi sa att vi går in och kollar lite ändå innan. Ja, hon... Hon har klarat på sig själv. Jag vet inte, hon har åkt runt i flera timmar nu. Ja, ja. GPSen visar inte vägen. Bra, Matti tar alla fästingar. Går det gå här ens? Ja,
Vad ska vi nu då? Ja, det är bara följa steg. Ja. Det här känns som fel håll. Ja, jag vet inte. Ingen aning, men det var ju bara den här vägen som fanns. Eller? Ja, det ser ut som det. Men det verkar ju inte göra. Men gå, om vi går 200 meter så ser vi om det är närmare. Vi går bortåt nu. Vi går bortåt? Ja. Åh, jävlar vad rädd jag har. Fågel som precis bredvid mig. Titta på hon här nu. Hallå? Ja? Var är du? Va? Vad sa du? Har du John en Kia? Ja. Ja. Hallå? Hallå? Vi har Sanna anlänt. Ja. Välkommen. Ja, välkommen, välkommen. Tack. Frågan om du ska ta med alla de där grejerna. Dubbel, vad är det för något? Också ja, okay. Utrustning. Vi vet ju inte alls hur det ser ut där, men ja, ta med skit. Kommer lika gärna konka. Ja, det är inte så jättelångt. Ja, men kul att se dig med. Välkommen ja. Till videon. Tack. Ja. Vi missade ju gravkapellet. Ja, tyvärr. Men, ja, det var men jag sa det, vi har ju ganska nära. Vi måste ju dit igen. Mm. Det var rätt häftigt ställe alltså. Mm. Ja, ni kan köra en live då. Ja, precis. Mm. Faktiskt. Mm. Men nu drar vi in mot helvetets portar. Ja, får vi se om vi hittar. Men då är vi väl inte till helvetet i alla fall. Nej. Nu har vi gått två gånger den här sträckan. Det är dagens portion. Ja, det är bra. Har du jobbat i innan eller? Nej. Sällan har jobbat. Jaha, okej. Okay. Så. Det beror på hur man ser det. Jag har hos barnen. Ja, det är så. Ja. Det är också ett jobb. Ja, det är det. Ja, nu hem. Känner jag att vi börjar närma oss det här skjutsen. Ja, vi kallar det här. Det var lite annan stämning. Ja. Mm. Ja, kanske. Ja, men det fanns ingen väg där då. Ja. Nej. Där är det någonting. Va? Där är det. Ja, här var det inte. Där framme. Ja, mellan här två fjärna är det helvete. Helvete där. Ja. Då var vi framme. En mycket fruktad plats. Väg. Ja. Eller vad man säger. Ja, det var bakhållen eller? Passage. De är det bakhållare. Ja. Då är det ju fan så här många som har stupat. Ja, nu kanske därför kanske kan spöka. Vi får se. Ja, det är som en port där. Ja. Rester på offerhögarna kunde ses långt in på nästa århundrade. Aha. Men offer, vad är det för offer? Och... De offrar allt möjligt, va? Det är väl inga människor. Stenar och grenar. Nej, jag trodde först att de var en offerfast. Alltså att de offrade människor först. Man offrade alltså en sten eller gren framför stenarna som bildar portarna. Okej. Okay. Det lämpar sig för överfall här, men det är ju många som har... Det är ju många som har blivit överfallna. Ja, precis. Ja, vi fortsätter mot nästa objekt. Lilla huset i, ja, i skogen. Lilla huset på prärien. Ja, på prärien i skogen. Ja. Nej, men ett skogstorp, ja. Öde. Ja. Nej, men det var ett intressant ställe också. Det var kul. Mm. Hände lite konstiga grejer som vi inte kan förklara. Faktiskt. Så får ni se. Ja. Sen nu ska vi bara vandra tillbaka sådana här läskiga... Ja. Yes, nu är vi framme vid sista huset där då. Ja. Och vägen blev lite dålig här, så vi stannar och går dit. Vi ser klockan nu, var den typ 3? Den är 3 nu. Det kommer i demontimmen. Ja, det brukar ju hända mest när man har tid. Ja. Är du rädd, Matti? Ja. Okay. Jag hatar att gå i skogen så här. Mitt i natten. Så han är rädd? Nej. Nej. Ja, nej, jag är inte. Du är inte rädd för grisar? Nej. Marga då? Nej. Ja. Nej. Jaha, vi gick lite fel här. Ja, vi... Vi tog fel väg till huset, så vi kom ju nästan fram till ett bebott hus mitt i natten. De hade ju undrat vad fan vi höll på med. Nej, vi får se om vi kan åka runt och komma dit från andra hållet. Vi får hålla tummarna. Ja.
Jaha, nu går vi igen här mot en ny väg. Ja, den här var lite äldre än den här vägen. Det är lite fart på. Nu hoppas jag att spökena inte har gått och lagt sig. Vildsvin är ju ute här och börkar på natten. Garanterat. Sanne säger att det luktar gris här. Säger ni? Matti är orolig. Luktar gris? Ja. Va? Nej, sluta. Står någon där framme? Nej. Är vi fel nu? Eller är vi rätt? Jag vet inte. Oh, väldigt. Ja. Sumpigt här. Hur har fan gått förbi det? Okay. Där ska det vara. Vart är vi då? Neråt. Typ. Lista, lista. Där var någonting. Ja, det här är det någonstans. Ja, det ska, huset ska ligga där. Ja. Kan det gå här då? Ja, men nu går den här. Måste ju gå upp dit. Ja, men där är ett hus. Där är ett hus. Där. Där. Men nu ska vi se, var kan vi gå någonstans? Kolla. Vadå? Ja, men det var ju lampor där. Nej. Lampor? Vad för lampor? Här är nere. Kör du? Ja, nu är det. Ja. Är det någon? Ingen aning vad det är. Eller sån här kamera. Vad heter det? Återkamera. Återkamera lyser de. Nej, men det är någon som gick där nu. Det var ju, har du någon som gick där? Ja. Jag har inte sett något som lys. Det är djur. De äter den. Ja, det är djur. Det är någonting. Det är något där. Är det återkommande? Nej, det är något där. Men det var ingen lampa ni såg, eller? Ja. Men återkommer. De är ju Nightwish, eller? Då är det väl någon där då? De sändes ju och släpptes. Ja, men det är nog, jag ser ju att det... Jag tycker jag såg något djur som ser ut som djur. Det kan ju vara ett djur där som rör sig samtidigt som det är på. Men vad fan ska vi vara här ute mitt i natten? Eller? Va? Vad fan ska vi ner någonstans? Jag vet inte vad det är då. Alltså, vildsvin. Ja, men det kan det nog vara. Men de drar nog när vi kommer. Här är huset. Vi är framme vid huset. Ja, men det är ju vildsvin. Ja, vi har sett vildsvin utanför kanske. Ja, jo, men någonting var det. Någonting som rörde sig. Nej, de står ju där och äter. Men vi går in här och kollar läget där. Det var ju större än jag trodde. Det var helt skakis. Ja, jag känner faktiskt. Känner inte att det är krisen? Nej. Det känner jag inte. Veta. Ja, gå in i huset nu. Gå mot huset. De är mer rädda för dem än vad det är för dem. Men vi går runt den här. Va? Ja, vart? Runt knuten där, va? Här kommer man inte runt, va? Nej. Nej, jag tror jag inte. Några lampas, jag ser ingenting. Man hittar inte bort på bilen. Ja. Det är frågan. Ja, precis. Find my car ska vi ha. Här har vi huset. Vi tror att det finns 5,5 spöken i. Vad fan? Hänger ett par badmintonrätt. Vart fan är ingången då? Skämtar du eller? Här kan vi inte gå. Ser du eller? Här är ju värsta hela vassen. Ja. Men det kanske är runt. Nej, där är det. Måste vara. Ser du inte? Ja, men fan ska man komma in där? Nej, det går inte att gå här. Såklart det är här. Nej. Jävlar.
Snackelbank. Här kan vi snacka om hus i skogen. Hus, skog/en/. Välkommen in. Fan, det här är väldigt konstig. Väldigt konstig, kolla här. Dörrar. Fin väska. Jag har glömt din väska här. Va? Åh, sån här gammal 70-tals soffa. Det är ju så här innan. Fan vad nice. Här. Och han har lite, här ligger piano och någonting. Ja, vi får börja direkt för vi... Vad jävlar? Välkommen in. Ja, då vill bara sätta igång. Ja. Det är helt skakig som hela luren alltså. Upp med lite redskap. Yes, yes. Avslut för natten. Så tack så mycket för en rolig natt. Ja, fan tack. Skitkul att ses igen. Ja. Men det där var ju liksom... Ja, den är kul. Bara det är kul. Ja. Så får ni... Tre häftiga ställen i alla fall. Ja. Vi har ju dyngsor om fötterna. Ja. Det är jag som behöver tejp nu, för sulorna har lossnat. Du får låna lite. Ja. Ja, får du med dig lite? Men... Ja. Åh, lera. Garderad nu. Ja, nej, nu blir jag inte Stockholm. Ja. Så syns vi. Se när vi ses nästa gång. Ja. Som sagt, likea här så får vi köra om varje på snöna. Mm. Ja, ha det bra då. Hej då. Hej då. Hallå, Bullen här! Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet. Finns det någonting?